Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. Jag gjorde nedslag här på en ny mässa, en ny vinmässa som är en del av bröllopsmässan. Här har man gjort en fokusering på kanske lite mer publika viner som funkar då i stora sällskap. Och jag har hittat en storsäljare på Systembolaget, en producent som heter Mauro. De gör en Primitivo och den här flaskan kostar endast 60 kronor. Vilket är för mig en otrolig prisklass för det vin man får för pengarna. Det här vinet hittar vi en generös fruktighet. Det är lite rund ton. Det är lite röda frukterna, plommon, körsbär. Ändå har en strävhet och en kraft i det här vinet som man kanske inte förväntar sig på den ingången. Jättebra. Sen har vi också provat en Appassimento från Racolotto. Och i den här då, ett vin från Veneto-området, samma område där man gör Amaronen. Så för bara 89 kronor, återigen en otrolig prisklass, hittar vi lite mera tyngd, lite mera driven frukt, lite strävhet. Har vi mer på de här mogna tonerna som också då i nästa steg kräver mera mat. Här skulle jag kunna tänka mig, om inte bara ost, så varför inte en härlig köttbit med en fräsch sallad till. Eller ja, varför inte bara ett glas? Jättetrevligt.